Det tillbringas en hel del tid på nätet för att öka det befolkningsmässiga medvetna medvetandet. Det har dragits långa litanier ur historien. Det har sagts saker som har förefallit vara konstiga. Det har kommit många tillfällen då dessa konstiga saker har visat sig slå in i ett händelseförlopp som har postulerats. Det är onsdag. Det är den 16 september 2020. Idag är det som ofta på onsdagar. Dags för, nej inte utan Det är dags för onsdagsmys. Ja, och eh, historien går igen så länge dumheten triumferar. Så är det ju. Och eh, det har en tendens att gå i cirklar som man så vackert säger. Och eh, det är någonting som det svenska folket har blivit mycket duktiga på att göra. Det vill säga att inte ifrågasätta sina känslogrundande värderingar och att inte utvecklas. Det här har kommit till en punkt när omvärlden istället har märkt vad som har för sig gått och det är någonting som inte till någon ringa del blandar in svenskt vidkommande och svenska intressen. Och det kommer vi nu bli varse, det är alldeles säkert. De här långa historiska draporna som vi har hållit oss med på Ja, olika hemsidor då och på bloggen karlnorberg.se, de har ett syfte. Och Jag ska som vanligt inleda med att först och sist så tackar vi för det mycket benägna och trevliga bistånd vi får när ni delar de här klippen på nätet och när ni får era vänner att följa Youtube-kanalen och prenumerera på den spridningen blir alltså mycket bättre av det. Och ge gärna en tummen upp som vanligt. Vi har kommit över 1000 tummar två gånger i rad där nu. Det har vi aldrig gjort förut. Det är fantastiskt bra och som sagt, som alltid, vi är djupt tacksamma för era bidrag och gåvor på Swish och Patreon. Ett stort tack! Och den här historien som nu berättas för omvärlden av omvärlden, den är en tragisk företeelse. Det är den så att säga, själsliga dispositionen hos den svenska befolkningen som har gjort det här möjligt. Och medgivit framväxten av det här systemet i den här omfattningen som nu råder. Och nu kokar det här samman ur en rad olika perspektiv som alla kan se och de här perspektiven är de vi har nämnt skulle komma att komma upp i ljuset av verkligheten och alla kan se hur det så att säga strålar samman och konvergerar in till Sverige ur ett omvärldsperspektiv. Det är hög tid att fler engagerar sig i det här och sprider och delar den här typen av information. Och jag blir verkligen jätteglad av att se hur duktiga många har blivit på att föra det här vidare. Det är mycket glädjande att se. Det ska man väl säga. När det gäller Sverige så har vi de här, den här heliga trefaldigheten kan man väl lite raljant kalla det för och det gäller alltså som vanligt Stockholmsbyråkratin, Stockholmsskolan och Stockholmssyndromet som så att säga psykologisk eller socialpsykologisk disposition i sammanhanget för befolkningen. Det är otrevligt att konstatera att vara på det, eller i det land där det här så att säga är mest rotat. Och Ja, men det är väl ingen som i det här landet kan säga att den har lagt all sin vakna tid, hela livet, på att försöka förändra det här. Det har ingen av oss gjort. Utan vi har glatt knallat på i våra ullstrumpor, lärda av våra föräldrar, skola, medier och så vidare att bete oss på ett visst sätt. Det är vad som har lett oss till den plats vi nu befinner oss på i tillvaron. För att dra det från andra hållet så kan man ju säga att ytterligheterna konvergerar ihop till ett och Donald Trump nomineras till Nobels fredspris. då och ja, Det är väl ungefär en sammanfattning i det, eller av det hela. och Den går ju naturligtvis att vika ut, vilket vi nu ska göra då. och En sak det här har sin grund i, är som vi har talat om väldigt många gånger, det är de gamla ostindiska kompanierna eller de exploateringsintressen som har exploaterat andra länder genom metoden härska genom söndring. Och till en början var ju det i alla fall lite öppet, men efterhand så har det här så att säga krupit ner under radarn och har blivit en så att säga, konstform av att verka utan att synas. Vilket passande nog är då det så att säga, valspråk som ja, vissa intressen eller företagsintressen har valt att verka under. Och eh, Arsenalsgatan 8C med andra ord. Det är klart att den svenska prostitutionen den tystnar allt mer eftersom vad man än säger nu så blir det uppenbart att det är skademinimering för man kan alltid bara fråga, eller ställa frågan då, varför tar du inte upp det här? Eller varför tar inte ni upp det här? Det här är ju det som är centralt i frågan och grundläggande framför allt. Och ja, svaret är helt enkelt att eh, den här mediala situationen i Sverige, den är gjord för att hålla befolkningen på mattan. Den är inte till för att skapa en upplyst och medveten, medveten befolkning. Så enkelt är det. Och eh, Bahrain och Israel och eh, Förenade Arabemiraten gjorde, gjorde klart förra veckan att man tänkte göra ett fredsavtal. Och, eh, det verkade väldigt angeläget. Man kan konstatera då att eh, vi har ju tjatat om det så här i, på upploppet i den här utvecklingen så kommer det ju då att bli lite ja, blommigt eller yvigt eller smällande eller vad man nu vill säga och det är ju så att säga där en ja, när den djupa staten befinner sig så att säga, med något snävare planeringshorisont eller inte längre har något som kallas för problemformuleringsinitiativ i de situationer de befinner sig nu. eller den befinner sig nu Och eh, det är väl inte sådär jätteseriöst kanske ser det ut som nu i alla avseenden och eh, ur alla perspektiv. Man kan konstatera att eh, när vi flyttar över till USA och den amerikanska eller de amerikanska underrättelsetjänsterna och till exempel Herr Robert Müllers utredning av Donald Trump, som då alla har förstått nu är ett rent falsarium. Ingenting som talas om i svenska medier som ett exempel på hur det här ser ut här. Och när man då har så att säga raderat 30 stycken telefoner i den här utredningsledningen, ja då säger det någonting också. Och eh, man kan också vara helt säker på att eh, de som numera så att säga, förfogar över den amerikanska delen av underrättelsetjänstkollektivet var medvetna om att det här skulle ske. Vilket i sin tur då innebär att eh, det här är så att säga förberett också i den delen. Och det blir liksom inget snyggare när man har valt att göra den här raderingen då direkt. Det kan vi vara helt säkra på att de svalde den kroken fast den var i princip inte agnad. Och ja, det kom ju massa sådana här olika opportunister. Ägande är uppe. Hur mycket ska de få äga och varför? och ja Varför ska inte en individ få äga hela landet för och varför ska inte privata intressen få äga? allmän infrastruktur och ta betalt för det och så vidare. och så vidare och ja, När uppstår ett samhälle? När upphör ett samhälle? Om det är en person som äger alltihop, är det ett samhälle då? Till exempel, vad är ägande för någonting egentligen? Och svaret på det är ju inte så där jättesvårt. Det är restriktioner för andra människor utom den som äger. Det, det är ju vad det är egentligen i grund och botten. Det är ingenting annat. Alltså fickorna eller Ja, så att säga, man kan inte ta, fracken som man har när man ska in i himlen, den har inte så stora fickor då, om vi uttrycker oss lite ja, metaforiskt då. Och eh, det kommer ju massa sådana här, ja, så att säga, girighetsreligiösa uttryck då, kommer idag. Om vi ska ha guld och som säkerhet och så vidare. Men, alltså, och, och, men det spricker ju i princip alltid på sin, ja, funktionsmässiga inkonsekvens eller vad vi ska kalla det för. Därför att som guld till exempel, den gulduppbackade valutan, den kräver ju att det flyttas en jävla massa guld då i samband med att valutan flyttas någonstans. Och den clearingen kommer ju inte gå av för hacker och att den kommer gå manipulerad det kan man vara helt säker på. Och sen blir det handel med de här clearing instrumenten också då, för säkerhets skull. Det kommer det bli på en gång i så fall. Det kommer att finnas människor som alltid vill tjäna pengar på pengar. Och det är, må man ju tycka vad man vill om, men det är inte särskilt lämpligt som grund för ett samhälle på det sättet. Och därför börjar man ju i amerikansk terminologi nu säga att till exempel advokatbyråer, revisionsbyråer, för all del techföretag på internet också är någon form av zombieföretag. De gör ju liksom ingenting egentligen. De producerar inte mycket mat eller vad man ska säga. För i andra änden kan man ju säga så att vad är då ett realt värde? Ja, det är väl ett värde som då är livsupprätthållande då, eller livsskapande kanske ännu bättre. Det är väl då så att säga mänskliga värden för mänskligt liv i alla fall. Och riktigt där befinner sig ju inte advokatyrsamfundet då. Eller för i någon revisionsgäng då heller. Och eh, det här är någonting som människor i allmänhet har en väldigt lång väg kvar till att de förstår vidden av. Och vi försöker ju återkommande då så att säga hålla flaggorna uppe i topp för det här med den känsliga utvecklingen och vad egentligen någonting innebär på lång sikt. Vilka känslogrundande värderingar är egentligen långsiktigt hållbar? När uppnår individen inre trygghet? För det är bara där tryggheten finns. Det är, annars, söker man yttre trygghet så måste den växa för alltid. Då är vi där igen med att till slut ska en äga allt och det blir inte särskilt lämpligt helt enkelt. Och eh, Det finns ju gamla sägner och fabler om det här till exempel. Och eh, kung ja, Midas då med åsnörnen som man fick, inte för sitt stora förstånd då, till exempel i en sån. Och eh, ja, det finns bra att ta till sig av sånt och man kan som sagt använda sökrutan på karlnorberg.se så ska ni se att det finns artiklar om både det ena och det andra. En del finns det en fruktansvärd massa artiklar om. Så sent som häromdagen gjorde jag en sökning på, ett. det fanns alltså hundra artiklar på ett enda sånt där och nu var inte det just kung Midas men i alla fall. Och eh, det här är någonting eh, som vi som svenskar nu måste försöka ta till oss. Att, så att säga, det är våra och värderingar som ligger i botten för att den här utvecklingen har kunnat ske. Vi bär en stor del av det här. Eller den här skuldbördan själva. Och för att ju kunna göra oss av med den så måste vi liksom göra oss av med det mindset vi har just nu. helt enkelt. Samhället kan bara utvecklas om individen utvecklas. Det är liksom inte jättemycket mer än så. Och I medierna nu så kan man också säga så här, de här rätt så kan man tycka dramatiska erkännandena då som ändå kommer. De har det gemensamt att de har en, alltså så här, en klar är av, eller anstrykning av skademinimering. Det går ju inte liksom för etablissemanget att erkänna att han, man har varit tok på bollen. För just nu har vi ju så här att den mest giriga och den mest konkurrensbenägna och så vidare. Det är ju ingen som tycker att det är den mest så att säga, livsbejakande. Och mest livsupprätthållande, den mest konkurrerande är det ju helt säkert. Men det är inte säkert att det är så bra för samhället, det förstår nästan alla på en gång. Och det där är ju lite av ett problem då. Att vi så att säga inte kan släppa vår egen ståndpunkt i det här, i betraktelsen alltså. Det måste vi bli bättre på. Det är liksom ingen som egentligen blir gladare av att se att någon annan mår sämre. Och när, när vi blir behäftade med, ja så att säga, sådana rena, så att säga, nidord alltså. Begrepp som den kungliga svenska avundsjukan. Då tycker man att ta fan, det är ju satan att det ska behöva vara på det viset att ingen reagerar. Men tyvärr så illa är det ju. Det är ju liksom, det går ju ända upp i topp och alla tycker att det är jättebra. Om till och med kungen är avundsjuk, varför ska inte vi vara avundsjuka för? Givetvis, och så, vidare, och så vidare, och så vidare. Det här är som sagt, det är skolan, det är det mediala klimatet, det är språkvården, det är utbildningsväsendet och så vidare som ligger till grund för det här. Den sociala ingenjörskonstens högborg. Det finns ingen befolkning som är så vilseledd och grundlurad som den svenska befolkningen. Annars hade det inte kunnat bli så att ett så litet land hade kunnat ställa till så mycket för en så stor omvärld. Det finns inte på en karta. Så pengar är det käraste vi har naturligtvis och det här systemet bygger på ekonomi i grund och botten och där är så att säga, betalningsmedlet ingen liten del. Och eh, när då trollfarbrorn framför andra schamanen och elfenbenstornskungen Åsa-Nisse säger då, så att säga, olika saker, så är det ju gjort för att upprätthålla förtroendet för systemet. Det här systemet är alltså bankernas system och Riksbankens roll är att hålla systemet stabilt. Alltså hålla bankerna stabila, dels genom möjliga insatser då, i den mån de har några, hålla bankerna stabila genom Alltså ekonomiska åtgärder, men i huvudsak då hålla allmänhet, allmänhetens förtroende intakt för systemet. Det är vad Åsa-Nisse spelar. Han är alltså en estradör, en shaman som han själv säger. Och eh, det kan man ju tycka är lite vad man vill om, men eh, så är det i alla fall. Och eh, då kommer det då början, eller i, här om dagen då, eller om det var i... ja om vi kommer inte ihåg exakt vilken dag det var, att varför sänks inte räntan? Jo, men nu vet ju att vi, väldigt många av oss i den här befolkningen, att det är ju så att det finns ingen mekanisk koppling mellan centralbanken och bankernas skapande av lån, vilket är vad som verkar styrande för den cirkulerande mängden betalningsmedlet medel i ekonomin. Och sen är ju det här systemet skuldmättat då. Och eh, det här kan ni så att säga läsa er till på karlnorberg.se till exempel. Det finns utvecklat kors och tvärs och ut och in och fram och bak. Och så vidare. Och upp och ner också. Och eh, ja, nu eh, till exempel går Göteborgsposten ut och säger att eh, Donald Trump är mer förtjänt av fredspriset än Obama. Och eh, ja, det stämmer ju för sig. Sen är ju artikeln skriven som den är. Men det finns ju ändå en sanning i det här och eh, det kan ju vara så som vi har sagt att det är. Att Donald Trump håller sig med säga, en image eller en, en, bild av sig, en yttre bild av sig själv som ska förmedla. För problemet för, i, eller för Donald Trump i USA. Det är som vanligt det här att har man opinionen med sig kan man göra vad man vill, har man emot sig kan man inte göra någonting. Och eh, Det är klart att han är tvungen att spela det här problemet. Men vi kan inte göra liksom en rak analogi till situationen i Sverige eller en rak översättning på det sättet därför att vi har ett totalt annorlunda klimat. Vi har alltså en mer indoktrinerad befolkning här än vad man har i USA. Den är så att säga hårdare formaterad, hårdare skolad, hårdare utbildad i så mått då. Och eh, Det här innebär ju någonstans att han har så att säga större spelrum ja, så att säga, gentemot befolkningens acceptans för vad han säger för någonting, och, men han måste fortfarande spela det här. Och när Vladimir Putin säger att han är faktiskt intelligent och mycket trevlig, på hur man hand alltså, då ska man nog faktiskt ta fasta på det. Och sen får man tänka på då naturligtvis, oavsett vad som står i svenska medier eller inte, att det verkar ju otroligt märkligt att alla dessa stora länder ska kunna hålla samman och enas kring samma saker. Och Sverige står alltså diametralt emot detta uppfattningsmässigt. Och Det är antingen så att vi är smartare än resten av jordens befolkningar. Och Man ska inte säga att det finns en del som tror det, men det finns det tyvärr. Och Man kan väl också säga så här att de inte skulle välja ledare utifrån sin förmåga, när en befolkning trots allt har den ledning den förtjänar. Det är som det är bara. Och att eh, Sverige finns alltid på fel sida om staketet när det gäller de här demokrati eller freds och demokratiutvecklingsinsatserna, om vi nu ska räkna upp de här olika då. Om man tar från Venezuela till Colombia till Ukraina, till, nu försöker ni Vitryssland nu, och så vidare, kupperna i Latinamerika. Under 70-talet, Afghanistan, alltså... Dat, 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 dat. Och eh, Gemensamt för det här, det är liksom hela tiden samma återkommande tema. Telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen ligger alltid hos samma part. Hela tiden. Det slår liksom inte fel. De mest avgörande funktionerna för det moderna samhällets existens ligger hos en och samma part. Hela tiden. Återkommande. Det har alltid varit så att det har hamnat där. Har det inte varit där så har det hamnat där efter det här så kallade kuppandet eller vad man ska kalla det för. Och det kanske säger någonting också hur det egentligen kommer sig att om man så, så att säga lättvindigt frånhänder de kontrollmöjligheterna. Det är ju otroligt konstigt helt enkelt. Och som sagt det är gammalt och det var inte så att man inte begrep det här för länge sedan. Det gjorde man ju såklart. Och eh, Ja, det är vart ju liv här hemma om eh, klaner och det är ju närmast otroligt konstigt. Vi har en eh, globalistklan i det här landet som har hållit på i ja, flera sekel och det senaste seklet har de gjort med en omfattning som ingen kan missa överhuvudtaget. Svensken slår sig gärna för lite grann för bröstet och tänker sig vara trevligt när man ser herr Wallenberg där framför den övriga regeringen, fast bakom Donald Trump då, i Vita huset i valrummet. Ja, det är lite så. Men som sagt, det är inte så att Donald Trump och Vladimir Putin eller Xi Jinping eller Recep Tayyip Erdogan eller någon annan inte har klart för sig vad det här är för någonting. Det har de absolut. Och det är så att säga, ja, det är en fullvärdig motståndare helt enkelt. Så enkelt är det med den saken. Det, är, det kan ju i alla fall svenskarna stoltsera med. Det är mot resten av världen. Men det kommer att, så att säga, det båtar föga vad det lider. Så kan vi i alla fall säga. Och eh, naturligtvis kommer då <tills> tillbaka till elfenbenstornet. Det är också en sån grej att eh, chef för bankregleringarna på jordklotet. Då eh, är ju något, eller så att säga, Institutionen som har hand om det är någonting som heter Baselkommittéerna och det ligger Basel i Bist och Bank of International Settlements. Och, och chef för de här, muntra, den här muntra församling det har varit Åsa-Nisse Stefan Ingves, under väldigt, väldigt lång tid. Och nu har han fått någon mera, så att säga, under position men han har förmodligen inte tappat en enda millimeter i inflytande i så och Man är nog tvungen av trovärdighetsskäl att så att säga byta på den här posten, kan inte ha honom sittande där i decennier ut och decennier in. Det går ju inte helt enkelt. Då kommer ju folk tycka, hur fan kan det här komma sig liksom? Och, och speciellt med avseende på då att den svenska bolånemarknaden då är någonting som är kritiskt systemhotande för den global ekonomin, då ser det ju ännu dummare ut att det sitter en svensk där och bestämmer. Man får ju nästan intrycket av att den här svensken, han, ja, han gör det i alla fall inte för allas bästa, så mycket Tror det var ganska klart i alla fall. Och eh, Vi har våra olika, vad ska vi säga, olika länder har sina käpphästar, vi har våra. Och naturligtvis så i samband med att de här telefonerna blir vaskade, eller så att säga tvättade eller raderade då, så inträffar något konstigt. Det konstiga som inträffar då, det är att eh, på att tappar bort eh, Olof Palmers personakt. Det kan man säga är lite märkligt i tiden. Och eh, på amerikansk TV kunde man se då att eh, Lindsey Graham som är senator från South Carolina han eh, intervjuas av Sean Hannity på Fox. Och eh, Sean Hannity han är ju så att säga rätt amerikansk då sådär med materialism. Eller filosofiskt materialistisk och så vidare som säger bör där då. då. Hur det är vi i verkligheten, det vet vi ingenting om med honom heller. Och eh, man kan väl se att de fyller var eller olika roller i det här på Fox, ett antal av de här alltså, världarna för de här programmen. och Hannity, Han är väl liksom rätt så traditionell av sig då. Så då är det ju så att säga American Dream-grejen som gäller här. Och han intervjuar alltså Lindsey Graham och han är mycket upprörd över det här med att ta bort den här informationen på de här telefonerna. Det måste ju vara ett brott då, liksom, tycker han och så vidare. Och så vidare. Men Graham är ganska iskall i det avseendet han svarar på det här. och Han är så att säga, det kommer att bli påföljder så mycket, är säkert i alla fall. och eh, Det är inte det enda, säger han så här, om, om, ni, om du väntar 10-12 dagar här sa han oss i slutet på förra veckan. Så kommer du få se någonting som du blir verkligen arg på. Då säger Sean Hannity att han tycker det är så otrevligt med glimten i ögat och att eh, Lindsey Graham säger saker som antyder att han vet saker som inte Sean Hannity vet. Och eh, ja, på tal om det säger han sen så är det ju Ja, det är ju val nu i South Carolina och Lindsey Graham är senator där och det går ju väldigt bra för din kampanj och det är många beundrar också, till exempel Barbara Streisand. Ja, och då skrattar Lindsey Graham för alla vet att Barbara Streisand är ingen beundrare alls av Lindsey Graham. Det är helt säkert, alltså hon hatar honom innerligt helt enkelt. Och vad har då det med Säpo att göra? Jo, det kan man säga så här att det har med Olof Palme att göra. Och det är bara att googla Barbara Streisand och Olof Palme ska ni se att det är så. Och är det så att, för han säger då att det som, någonting ska man bli väldigt arg över och då är det, för ligger det ju faktiskt i farans riktning att det har raderats något annat. För det säger han också att det har raderats fler saker. Och om det är så att det har raderats sådana viktiga filer, till exempel som handlar om andra länders för detta statsministrar och sådana här saker. Då ser det ju inte alls bra ut för svenskt vidkommande. För då är det uppenbart att CIA gör som någon vill. Och det är väl så att en underrättelsetjänst är ju ganska så så här kritiskt beroende av telekominfrastrukturen och så vidare. Går det går att bedöma nu så säger både Robert O'Brien som är en nationell säkerhetsrådgivare Mike Pompeo som är utrikesminister och före detta CIA-chef och han borde väl veta något han också. Och den amerikanska presidenten Donald Trump då att Ericsson är ett amerikanskt nationellt säkerhetsintresse. och Det kanske man inte ska glömma bort riktigt i vad som nu kommer. Och jag tror att det kan tänkas bli lite ja, säga, speciellt då att det här med att säpa upp bort Olof Palmes personakt och det kommer komma fram att de har suddat en massa saker. Och det här tar naturligtvis tid att förbereda och det här ska förberedas, så att säga hur det ska hanteras medialt för att nå genomslag och eh, nu kommer det så att säga komma en mättnadsinsats där så att säga de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna inte kommer kunna hålla emot det tryck som det här skapar och då kommer så att säga, förtroendet för dem att vara förbrukat. Och att man nu försöker med de här så att säga skademinimeringsförsöken som man gör nu då, då. Det är just en konsekvens av det. Det är så det här spelet går till för, alltså har man opinionen med sig kan man göra allt, har man den inte med sig kan man inte göra någonting. Och eh, det här är ju inga små saker naturligtvis. och när Oliver Stone då, ganska så känd regissör, så börjar prata om att det här har ju så att säga varit med Julian Assange som han är ute och far med då. Så börjar han ta upp om, ja, så säga, underrättelsetjänsten det här att de har tillsammans med medierna lurat den amerikanska befolkningen hela tiden. Så är det ju så att det känner ju vi igen direkt när så speciellt om man följer den här kanalen då så känner man ju faktiskt igen det resonemanget. Att det, det tycks ha hunnits på fler ställen då. Sådär. Och eh, då kan man väl säga så här att eh, det här med kryptografen som man tog upp. Eller vi har tagit upp länge. Och man tog upp det i andra medier också men inte, sådär, ingenting speciellt i svenska medier. Det beror ju på den här kryptografgubben då, Boris Hagelin. Han var då svensk alltså. och eh, det är ju så att eh, 1986 så... <laughs> eh, ja, då var den... Eh, ja, NSA-chefen William Odom kallade till sig biträdande CIA-chefen Robert Gates för att ställa en enda fråga då. Och det var... Frågan löd så här, så Who told the Kong about the Cryo AG? Och så kryptograf AG. Och det är de här krypteringsmaskinerna och det här är ju innebär då i klartext då att Viet kong hade kryptografmaskiner. Det är klart det var lättare för dem att få träff på amerikanerna då. Men för att de ska få de här kryptografmaskinerna, då måste ju någon begå så att säga, en krigshandling mot USA, som är ett förräderi då mot USA. Om det sen är, så att säga, en utländsk tillverkare av de här eller en inhemsk, det må ju vara som det är med den saken. Men eh, hur som helst så vart det här känt då att Vietcong kände till den här kryptografen och ja, det gör de ju inte mindre än att de har den om vi säger som så. Då. Och det här gick ut på så att, säga, att öka, expandera den offentliga konsumtionen för tiden då. Det å sin sida då är ju så att säga någonting som kommer tillbaka nu här återigen. Och de här namnen, de här företagen och så vidare, de går igen. Det är liksom ingenting annat då och sen börjar det, det ju fram då att svenska näringslivstoppar är de mest korrumperade i hela världen, alltså de mest korrupta bolagen. Så alltså vi ser ju de torskar här över hela tiden. Vi uppdrag granskning igår till exempel då med Fiskögat Nyberg där då, då som ja, gav några Karimova ja, knappt 5 ja, miljarder spänn kan vi säga. Och för att då få en koncession för Telia som egentligen då är gamla LMTel tillsammans med Ericsson där som står för de här grejerna och eh, det är väl så att det finns någonting som är AXE Network som är Sveriges mest misslyckade. Ja, i, ja det var, bara dry, det var jag säga, Gripen som är, det är bara Gripen som är dyrare än vad det där är. Och, eh, men det här fick läggas ner då med tiden och vi ska komma tillbaka till en ganska så speciell teori kring det här, som ligger otroligt märkligt i tiden. Det måste man ju säga. Men hur som helst så, det här börjar nystas upp och vad det här kommer leda fram till, det är ju en massa olika händelser och för svensk vidkommande så handlar det om då som sagt om, det handlar om Olof Palme, det handlar om Estonia, det handlar om en massa saker så här. Och allt det här sitter ihop. Och för vårt vidkommande i Sverige så är det inte mer märkligt än så att det är så otroligt få intressenter som det här handlar om. Det är, det är en och samma kärnfamilj skulle man kunna säga. Och den här frågan om klaner då som kommer, det är ju så att man kan idag då i realtid då göra metadatainsamlingar som alla har konstaterat nu med till exempel TikTok. Att det... Det är så otroligt mycket information och så otroligt hög precision i kartläggningen så att ville man att de här så att säga, klanerna som man säger har invandrat hit, invandrat hit och inte skulle finnas här, då skulle de inte finnas här. Det är inte ens nära. Alls. Men så är det alltså inte och då finns det ett skäl till det. Men det skälet ska man nog inte främst lasta klangubbarna för. Men de, det är ju inte så liksom. Det är vi som har skapat det här klimatet och de här gubbarna är så att säga hittagna för att göra det de gör. Det är liksom ingen diskussion för annars hade de inte gjort det och då hade de varit borta. Så är det också. Det är inte svårare än så. Och ja, först och sist kan vi säga så här att det är en enda anledning för en underrättelsetjänst. Och det kommer vi tillbaka till. Att inte att säga, initiera eller medverka i utredningen av mordet på en statsminister. Det kan bara vara ett skäl till det. Speciellt om den här ingår i ett underrättelsetjänstkollektiv där i princip hela det underrättelsetjänstkollektivet är beroende av en och samma kärnteknologi. Det kan vi vara helt övertygade om. Och eh, det komiska med det här, så att säga, arrangemanget. Det var ju så att säga att man hade installerat bakdörrar i de här kryptografmaskinerna så man kunde avlyssna omvärldens underrättelsetjänster hur lätt som helst. Och Det kallades så för århundradets Och För säkerhets skull så la man ju ner det här ja, AXE Network-systemet. Det var en stor industriell flopp. Det skulle också kunna vara någonting annat faktiskt. Så. Och eh, ja, som sagt, det var Uppdrag Granskning igår där då, då, tror jag det var. Jag har inte sett det, men det handlade alltså om Gulnara Karimova och hur man avlyssnade befolkningen. Och de här mutorna då, där Nyberg fick koncessionen, Gulnara fick 5 miljarder spänn, men hon var presidentdotter och satt inte i något telekombolag, så hon var inte mutbar. Och den här förhandlingen har börjat i hovrätten nu. Och och det är alldeles säkert att det här handlar om det svenska rättssystemet. Det är helt säkert. Det är, alltihop handlar om det och det kommer vi inte komma undan. Det här Stockholmssyndromet som ligger till grund för att det ska kunna vara så här, det vill säga institutionaliserad korruption. Det går igen precis överallt och alla upphandlingar tar sikte på nästa upphandling och hur det här möjligen ska gå att utnyttja på bästa möjliga sätt för så många inblandade som möjligt. Det är väl där liksom förhandlingskärnan ligger i det här. Det är alltså institutionaliserad korruption bortom vad som möjligen kan finnas i något annat land överhuvudtaget. Och eh, Vi har så att säga, slagit i slag för det här när amerikanska medier har gjort reportage om det här och eh, Ja, vad ska man säga? De, på Zero Hell skriver man till exempel... När det gäller familjer som utövar onödigt inflytande över sitt land bleknar Cox, Morgans, DuPonts, till och med Rothschilds och Bush jämfört med den svenska familjen Wallenberg. Det är ingen slump. Och då drar man det här bakåt som vi återkommande gör på, i olika artiklar och så vidare och tittar här över historien. Så finner man då att det här har ju pågått i princip för alltid under modern tid. I vart fall under i princip hela 1900-talet. Det är inte konstigare än så. Och det är liksom ingen slump att det återkommande mönstret, det går bara runt alltså. Och det har kommit fram att det här laboratoriet i Kina då har skapat det här coronaviruset. Det finns en kemist då, eller biokemist, eller Motsvarande då som kan belägga den saken, hon är kinesiska. Och det och sin sida är, klarlägger att det här är muterat för att kunna angripa människor. Sen huruvida det är farligt virologiskt det lämnar vi som sagt där hem det är, det är liksom en lite annan fråga. Men det är i alla fall skapat oss så här. Och det vi vet då det är ju till exempel att, om det är Marcus eller Jacob tror jag det är. Wallenberg, han har ju åkt i Kina rätt mycket, det framgår ju av den före detta svenska ambassadören redogörelser och han träffar ju då företrädesvis den ja, biträdande kinesiska inrikesministern, till exempel. Och eh, som sagt, Kina och Peking säger då att den senaste tidens svårigheter, det beror på ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Kina består alltså som alla andra länder av en kontingent eller en del, djupa stat, som så att säga verkar för några intressen eller enskilda intressen, medan då så att säga en annan del verkar för andra intressen helt enkelt. Och eh, därmed inte sagt att de alltid in eller inte är korrumperade. Och eh, det börjar spora ur på sina håll med de här så att säga, skademinimerings grejerna man vet från ja, utländskt håll också nu att Nobelpriset är någonting som ja, inte är så där jättelite in influerat Genom Nobelstiftelsen och så vidare handlar det trots allt om aktier och de aktierna kan finnas i på på till exempel. Och så vidare så här och de, de här Nobelpriserna som vi talar främst om är naturligtvis fred, litteratur och ekonomi. Då, och det är ju rena opinionsbildningspriser. Det här fredspriset är ju fantastiskt med hänsyn taget till vilka som har fått det. Och det kan heller ingen missa. Och när Vi Atlantik så att säga eskalerar så att tonerna i den här frågan så säger man nu att det är dags att avsluta Nobel eller Nobels fredspris för att man vet att det här kommer att ta en ände med förskräckelse, men det är som sagt nödvändigt att spela det här hela låten ut helt enkelt. Det är nödvändigt för att komma till rätta. Man måste skära bort hela cancern. Det går inte på annat vis. Vi i Sverige har ingenting att välja på annat. Eller att anpassa oss till verkligheten. Och det är bara att tugga i sig det här helt enkelt. Och ja, vad ska vi säga? Det blir liksom inte lättare med självbedrägeri över tiden. Så är det. Det är bara att acceptera att vi har så att säga betett oss jävligt korkat och vi har varit jävligt slappa när det gäller att, så att säga, hålla koll på oss själva i förhållande till omvärlden. Så ja Vi kan ju liksom se hur det här tornar upp sig i omgivningen som stora vågor. och Snart kommer de här brottsjöarna in över det här landet. Det är alldeles, alldeles, alldeles säkert. och Vi kan konstatera då också som jag har sagt att Iran är ju en gammal exploateringsyta. Det har varit så sen ja, under hela 1900-talet kan man säga under lite olika tappningar då. Men, ja, från 1953 kan man ju säga då, från när Mossade kom då försökte man då göra någonting åt de här brittiska delarna i det här. Och ja, det gick väl så där kan vi säga. Så här, då blev det amerikanska delar istället med shahen och så vidare. Och vapenindustri och så vidare. Ända fram till 79 då det kom en mulla från London då och Schweiz. Och ja, alltså störtlöjligt. Det, det har inte varit någonting annat. Eh, många i Iran vet naturligtvis om det här och vet att det här, de här bedrägerierna har ägt rum och de är företrädesvis då utflyttade från Iran, Iran av förklarliga skäl. Då då. och och historien går igen. Sverige har fått många sådana här fina priser. Tyska örnens order då, från Adolf Hitler då i de här sammanhangen. Det är ingenting som skiljer. Hitlerprojektet var vad det var. Det gick ut att lägga fingrarna på ryska naturtillgångar i grund och botten. Och Vi kommer att redovisa hur det här sitter ihop till exempel med Finland och den verksamhet som bedrevs av Mannerheim där. Och det finns eller rättare sagt det saknas inga förklenande kopplingar där heller, det kan man inte påstå. Och ja, han fick ju också naturligtvis... Ja, han fick många utmärkelser så att säga, i de här sammanhanget av Hitlerprojektets ja, förgrundsfigurer. Så är det också. Och ja, det finns ju många som helst som har så att säga, varit insylt i det här över tid. Och ja, det är väl inte... Mycket mer att säga om den historiska delen, för den är ju vad den är och den måste man så att säga sätta sig in i för att säga anloppet eller klart för sig då, linseglingen i vart fall. och eh, Ryssland har dragit bort trupperna från gränserna till Vitryssland. Det innebär att man anser att, så att säga, det är faran över i så mått, och i svenska medier. så Ja, måste man ju så att säga gjuta mod i trupperna då och säga att Lukasjenko är på fallrepet där nu alltså. Ja, och eh, nej, det är inte så. För då hade inte de lämnat. De kommer inte gå med på några sådana dumheter. Det ska inte vara någon färgrevolution i Vitryssland helt enkelt. Och... Eh, det är väl klart det är tråkigt för många av de här som låter högst och det är otroligt svårt att veta om de verkligen menar allvar med det här nu alltså. Eller om de hjälper till att riva det här självmant. Det är inte full, eller helt lätt att se det. för Det är så jävla otroligt dåliga inlägg och argument som förs fram. Då. Det är jättekonstigt verkligen alltså. Och när man konstaterar då att i amerikanska medier så man, säger man ingenting om de här bränderna då, som sker i Kalifornien. Då är det ju ett gäng människor gripna då för anstiftan till mordbrand och mo, ja, mordbrand också om det börjar brinna då och så vidare. Och de, det, det säger man är konspirationsteori fast de, de finns liksom i ja, protokollförda nu hos polismyndighet och annat. Som, och, och hålls i fängslet för var, alltså. De är frihetsberövade alltså. Men, men, ja, så det, det skjuts hejvilt alltså. Man, man kan väl säga så här att den, den västerländska prestitutionen eller så att säga de direktivstyrda opinionsbildningsmedierna, de har gjort sig själva till då, ja, det de kallade för Bagdad Bobs, som för övrigt var en teaterfigur anställd av CNN då i det här. Nu har de själva ställt sig där. Så då kan man verkligen se att det gått varvet runt. Och då kan man ju säga att det, det är ju lite beklagligt att inte genomskåda det då. Och, men så att säga, den dagen det så att säga kommer klart att det är så det ser ut och, och det är ingenting som någon kan säga någonting om. Då är det ju jävligt pinsamt att ha stått fel här nu. Och Man måste våga så att säga, söka information själv. Och Man måste säga så att säga, våga ta ställning i det här i en större utsträckning än vad vi har gjort tidigare. Och eh, Det är mycket, det här inkluderar ju till exempel narkotikahandeln. När den amerikanska justitieministern lägger sig i narkotikahanteringen och avslöjar en, så att säga, en operation då där man har tagit storleksordningen 14 ton, ton mätt. Då då, och, ja, så säga, rätt mycket pengar och eh, någon halv miljard eller sådär kronor då. Och eh, en ansenlig mängd vapen och så vidare så här. Och den har pågått under lång tid och det har inte läckt något. Då säger det någonting också. Varför har varför inte det här skett tidigare för egentligen? Alltså sån omfattning, hur svårt ska det vara liksom? Ja, men eh, det kommer vi väl fram till lite senare också i det här. Och man kan väl säga att eh, som vi har sagt så är inte då den här narkotikabekämpningsmyndigheten är ju inte vad den utger sig för att vara. Och naturligtvis är det så. Korruption sätts ju in där den så att säga fungerar bäst. Dum vore man ju annars om man nu ägnar sig åt den här typen av verksamhet. Givetvis är det så. Och väl inne så gäller det ju bara att skaffa hållhakar. Och sen, ja, infiltrera och korrumpera helt enkelt. Så enkelt är det. Och eh, varför vet man då att det här äger rum, som jag beskriver här nu, det är därför man kan säga så här att uppenbarligen är det så att säga, distributionsleden i de här sammanhangen, de som torskar nu då, de har ju så att säga de har ett förändrat informationsrörlighetsklimat. Alltså informationen rör sig inte på samma sätt som de har gjort tidigare när de inte har torskat. Någonting har förändrats här i helheten. Det är uppenbart, som har torskat och De här frågorna med informationsrörlighet de har ju inte sällan någonting. eller De har alltid med telekominfrastrukturen att göra. Och ja, då är det ju vad det är. Och det samma sak gäller ju de här lökiga klanledarna då, då. I Sverige då. Det, det är precis samma sak där alltså. Dock har vi ingen myndighet som tar tag i det här på allvar. På det sättet som befolkningen förväntar sig att myndigheter ska göra. Det har vi ju inte naturligtvis. Utan här har vi ju så att säga den husse som bestämmer. Helt enkelt. För att göra det här lite mer komiskt då så skämtar Donald Trump. Och eh, säger att han... Eh, Ger sig själv grisbuktspriset. Och det har rätt så stor bäring på det här med narkotika-trafficking kan man säga. För om alla kommer ihåg den här filmen Scarface. Och... Ja, det, det flyter in alltså, kokain och grejer från Kuba. Man måste komma till Kuba på något vis. För det odlas ju inte på Kuba. Det odlas i största delen i Colombia skulle man kunna säga. Ja, Men till Kuba kommer i alla fall hur som helst. Ja. <laughs> och då blir det ju liksom resten av ekvationen blir ju lite av vad den blir då. Naturligtvis, så är det ju också. Och eh, alla som gillar Fidel Castro och hyllar honom sådär får nog faktiskt eh, vara lite mer återhållsamt positiva i den delen. Visserligen fyllde ju den här grisbuktshistorien då som Erland Dahl satte igång, den fyllde ju det syftet att man hade där skärpa så säga, tonen inför det kalla kriget då som var någonting som räddade Wallenberg mer än deras egen förbättrade affärsmoral undan Nürnberg. Och äh, ja, det var, var, må ju vara som det är med den saken, men <hör> i alla fall så det här med grisbukten. Det vet ju Donald Trump att det finns inget Grisbukspris överhuvudtaget. Va? Och Det kan man ju tycka är lite insinuant nästan. För sen så redovisar man då de här situationerna kring så det kalla kriget och det här. Men bröderna Dalls samverkan med familjen Wallenberg är så att säga inte obetydlig. Den är väldigt betydande helt enkelt historiskt sett. Och och de kom från den här advokatbyrån som jag nämnt massor med gånger och som är Salvan Cromwell och de pys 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 pysslade då med så att säga, juridiken kring exploatering av forna kolonier och så vidare. Det var så att säga den advokatbyrån. Så det är klart att om de här advokaterna då fick så att säga ganska stora informationsförsteg mot sin omgivning, det vill säga de kunde ju kanske få det av någon som hade tillgång till telekominfrastrukturen i de här kolonierna eller vad vi ska kalla dem för då, då. Då är det ju klart att då blev ju de ganska snabbt ganska framgångsrika, såklart. Och eh, det vart vi, var, låg väl liksom inte någon, till någon större last då om man skulle såhär, göra ja, karriär inom statsverket, det amerikanska statsverket naturligtvis. Och som händelsevis då, då så det ju den här advokaten Allen då, för, för detta OSS då, sitter ihop otroligt mycket bakåt men det är för långa ner att ta här och nu. Sitter ihop hårt bakåt då med Wallenberg och de träffade alltså Hitler också till och med. Så det är, alltså, det är jättetajt det här. och ja Han blir ju då sedermera CIA-chef och det är han som så att säga, instigerar och sätter igång den här då. och Kennedy han, så att säga, ger honom sparken för det här och sen... ja rullar det här på, ni vet det här med Warren-kommissionen och så vidare. Och ja, det här är någonting som man tar upp då i till exempel Sputnik och i en rad andra internationella medier då. Och det är inte av någon slump. Och den svenska kopplingen till det här är allt annat än obetydlig. Allt annat än obetydlig, det är helt säkert. Och ja, vi vet ju inte liksom riktigt hastigheten på det här, det kan vi ju säga. Helt säkert. Och, men det vi vet i alla fall det är att det här sitter ihop med Venona-projektet då alltså och det sitter ihop med kryptograf och de här grejerna. Och det är, så att säga, historien bakom det kalla kriget och historien bakom det kalla kriget är ju någonting som förutsätter en Sovjetmakt då också i det här. Och Sovjetmaktens framväxt eller tillkomst det är ju någonting som Ja, förutsätter ett sarens frånfälle då, om vi säger så här. Och det är i sin tur är någonting som har verkat styrande för uppkomsten av situationen i Mellanöstern efter det första världskriget. Så. så det här är ju liksom ett globalt spel redan då i början på 1900-talet. Och som sagt, de svenska kopplingarna in i de här förloppen är Precis allt annat än obetydliga. Allt annat alltså. Och att vi därför har fått lära oss att vi är ett litet obetydligt land. Det har sina randiga och rutiga skäl. Och de randiga och rutiga skälen syns bäst i en intressegrupps devis. Esse non videre. Det är vad det är. Och ingenting annat. Det är naturligtvis eh, ja, speciellt att se att eh, 9-11 kommer upp. USA har sitt 9-11 och 9-11 var ju en förutsättning för kriget mot terrorismen och vi gick ju igenom det i förra klippet här med den här tidsaxeln och eh, den här tidsaxeln innehåller ju då upptakten också till varför det måste bli ett krig mot terrorismen. Och hur som helst så, ja, rättvisans kvarnar mal ju långsamt. Ja, i den mån de mal överhuvudtaget då. Inte här i Sverige men i andra länder gör de ju faktiskt det. Och eh, då kan man väl konstatera då att Bandabinsultan har vi pratat om i, ja, massa gånger och eh, jag är är inte säker på om det inte är Bandar bin Sultan det finns hundra artiklar om på bloggen. Det finns de säkert, åtminstone om honom. Och han har varit, haft fingrarna i kan man säga. Han vart sedermera inlåst på Ritz Galton, i Riyadh av Mohammed bin Salman och eh, kronprinsen, han som sekulariserar alltså i Saudiarabien. Det var ju lite tråkigt tyckte han, men sen har han varit ute därifrån sen dess. Och då har han väl kanske inte skött sig så illa i alla fall, så det har inte hänt så mycket med honom. Men en sak som definitivt inte uppskattas av honom, det är att en amerikansk domstol har beslutat att han ska kallas in på förhör angående 9-11. Och i så mått då är det helt klarlagt redan att han finns med som anstiftare och finansiär av de här killarna. Eller Saudierna som har fått flygutbildning i USA och så vidare. För att göra så att säga det här händelseförloppet trovärdigt. Huruvida det hade med någonting att göra överhuvudtaget det kan vi låta vara osagt. Men så säga den officiella versionen får ju ändå stå tills dess annat är bevisat eller belagt. Och så mycket i alla fall säkert att de som är uppgivna som att vara medverkande i det här, de har han finansierat, punkt slut. Och de är ju så att säga officiellt stämplade som kapare då och terrorister. Och han har finansierat dem där. Och då har han alltså varit ambassadör i Washington samtidigt. Han har varit säkerhetschef över Saudi också under lång tid och har en hel del med så att säga spionverksamheten och säkerhetstjänstverksamheten att göra och eh, framförallt har de med bolaget Saudi Ericsson att göra. Där har man inte ens brytt sig om att försöka dölja namnet. Man liksom alla ser vad det är och då kan man ju tänka sig så här då, då. om det är saudiskt spioneri inblandat i det här, Det får man ju utgå ifrån när han blir inkallad på förhör nu. Då undrar man vad den andra parten i Saudi Ericsson har att säga om den här saken. De kan ju inte gärna ha varit omedvetna om de här sakerna då heller. Det tror jag inte. Det är ändå att säga, försvarshemligheter vi pratar om här då när det gäller att sälja den här typen av kärnteknologi. Så det är väl rimligt att man har att säga, ett ganska gott samarbete i, eller inom ramen för underrättelsetjänstkollektivet. Sen att det så att säga, fyller helt fel syften, det är så att säga, en annan fråga. Och senare, senare frågan, man kan i alla fall konstatera att grundläggande så måste det vara på så vis. Och, och Redan där har vi alltså ett stort problem att få ihop historien nu, den officiella historien, utan att det kommer frågorna hur kan det här kan det komma sig överhuvudtaget? För det blir uppenbarligen helt fel i förhållande till den officiella versionen för hur tingens ordning är beskaffad. Då. Och ja, Det är naturligtvis så att de här finansieringarna går under hit och dit som min Sultan då pysslar med han har sina konton hos HSBC och det fanns då i den här Panama-läckan bland annat. Och de här skatteparadisen de lyder under det brittiska kungahuset då och så vidare i det här. Och Det här är ju någonting som är liksom lite halvklent och nu kan då amerikanska skattemyndigheten helt plötsligt titta in i de här grejerna. Och Om vi kopplar tillbaka till andra muter för underrättelsetjänstkollektivet och så vidare och deras verksamhet så kan vi konstatera att de här 5 miljarderna till Gunnar Karimova i Uzbekistan må ju vara en sak att Fiskögat fick koncessionen där och blev frikänd i tingsrätten. Men det blir svårare att se att de blir frikända i hovrätten faktiskt. Det tror jag inte ens svenska jurister vågar. De, och då har de bra hållhakar på sig om de vågar det. Hur som helst så är det ju så att Gunnara Karimova är ju tvungen att dansa hon också när husse visslar. Så en av de största bidragsgivarna till Hillary Clinton heter naturligtvis Gunnara Karimova. Så Fiskögats stålar, eller det svenska folkets stålar ska vi säga, de, ja, de gick dit de gick helt enkelt. Så enkelt var det med den saken. Och kan man ju tycka, här är det lite deprimerande, men det är så det är i alla fall. Och, men för att göra det hela lite ännu bättre då, eller som säga för att skada till smärta, eller till smärta till skada ska jag väl säga då, så kommer det ju fram nu då att, ja, ur olika förhör när det gäller Epstein. Att eh, han finansierades från början av eh, Robert Maxwell, alltså Glenn Maxwells farsa. Och han, han satt väl ihop med, ja hur var det nu med, med det här Thulehuset igen? Och så är vi tillbaka i Thulehuset. Och så är vi tillbaka med Hambrobanken och det här. I vanlig ordning. Och kopplingarna är det här vi har kört rätt hårt med de här Långa och jag vet att de är tunga för många men det är viktigt att förstå hur det här sitter ihop i grund och botten. För att förstå varför saker och ting sker som de gör i en viss given riktning. Det är viktigt alltså. Och det visar sig då att, eller ur det här implicit så innebär det att Glenn Maxwell har bara tagit vid där fadern har slutat vid sin salig hädangång, hur det den gick till. Och möjligen så kommer han väl på några för vidlyftiga idéer om vi kanske skulle pressa och så vidare. Så kan det mycket väl vara. Det ska man inte utesluta i de här sammanhangen. Och ja, och då är vi inne på och behöver kanske inte förvåna sig in i helvete att han blir bidragsgivare till Handelshögskolan och Barbro Enbom och det här. Bekant då till dem såta vännerna, Glenn Maxwell och Jeffrey Epstein. Det ligger väl lite så att säga i sakens egen natur, om vi säger som så. Och som ni märker är det ju inte det här exakt småsaker nu, alltså det här handlar om. Och det kan man väl förstå att man får vara lite försiktig som svensk journalist, så man inte leder någons tankar, ja, på lite fel spår eller banor. Och nu är det nog extremt lätt hänt, vill jag påstå. Och eh, Ja, det är väl inte så där äh, jättemycket egentligen att tveka om, kan man ju tycka. Och då kommer naturligtvis nästa gubbe i rakning för så att säga, moralisk slakt. Och det är väl då Rahul Gandhi som tycker då liksom att den Rananda, ra, vad heter han, ah, spelar roll. Mod i alla fall, premiärminister i Indien, han är ett mycket tveksamt fall av moralisk dekadens. Men jag vet inte, jag tror att Gandhi ska vara försiktig alltså med det här. Och Det kan ju mycket väl vara så att han vet det själv också men han har faktiskt inte så, så mycket att välja på så han satsar på en bluff helt enkelt rakt av. Det blir ingen syn så. För Gandhi-familjen även då så att säga från början med Gandhi och Sydafrika, Cecil Rhodes och så vidare. Winston Churchill och det här. Sionismen. Theodor Herzl. Och det här. Det, det är, nu, nu får man vara försiktig alltså. Om man ska hålla på och spela för den djupa statens räkning. För det är många som kan det här nu. Och ja, det är ju ett riktigt lustigt utspel alltså. Att kritisera Modi för att ha liksom hålla på och strutta runt och spela märkvärdig och i själva verket vara en moralisk haverist. Det kan man säga så här att Gandhi han borde tänka lite mer på Bofors-affärer kanske och ja, Lockerby-bombningar och you name it liksom. Det, så är det nog kanske egentligen. Och eh, det är väl inte sådär skittroligt att man man ska säga lyckas dölja, när det här väl börjar vecklas, alltså, nu är det ju frågan om som en damm som brister. Det, det är någon sten som släpper nu alltså. Och sen blir det ett jävla åka av helt enkelt. Och då gäller det så att säga att vi har i alla fall ett någorlunda anpassat klimat. Så inte folk tror de ska springa åt andra hållet än vad de gör. De måste åtminstone ha börjat vända på sig. Det, det, annars kommer det här bli, bli jättetokigt. Och eh, det, det är viktigt alltså. Och, men det är också svårt därför att det är lätt att förstå att det här är otroligt konstiga frågor och... och ja. Folk är inte alls vana vid att tänka på det här sättet. Och, och bara det liksom att hela jävla islamkulissen är ju i princip skapad då av City of London i början på 20-talet i samband med det här arabiska upproret och de här grejerna. och, och Ja, att det egentligen var det rätt så sekulärt i Mellanöstern innan dess. Och religion det är ju en individuell grej så. Men när de började strukturera på det här sättet så att säga. Och de varit krig, har alltid varit ett styrmedel för att styra människor. Så är det ju. Men, men det har aldrig sett ut som det gör just nu. Och det har aldrig använts så starkt. För det har inte kunnat gå sprida på samma sätt som det gör nu. Och de här förkunnande prästerna då, de har ju aldrig liksom, de har inte sån räckvidd som dagens teknologi har. Så ja, det är vad det är helt enkelt. Vi har spektaklet med Navalny och ja, svensk, naturligtvis. Svenska laboratorier bekräftar att han förgiftades med Novichok Åtta gånger ja, giftigare än VX. Okej. Okay. Ja, men det är vad det är liksom. Det är precis som allt annat i dagens mediala klimat. Det är opinionsbildning, kort sagt. Och en enkel grundläggande grej i de här sammanhangen, det är att gå tillbaka till IG Farben. Det finns status offentliga utredningar 1999-20. Det finns ett antal saker och precis som jag sagt tidigare då, det är det står uttryckligen så här att de här slutsatserna kan vi inte, då, kan vi inte dra. Liksom. Eller vi kan inte dra några slutsatser. Vi kan inte alltså, vi kan inte liksom utesluta att. Mm. Men det får bli en framtida forskningsuppgift. Ja, vad fint. Den utredningen sa alltså vad då? Ingenting. Och eh, av en anledning då naturligtvis. Israel befinner sig där det befinner sig just nu. Och är väl så att säga rätt så delat. Eller om det ens är så pass, om det inte bara är ett stort virvar i det här. Men uppenbarligen gör ju Netanyahu en hel del utrikespolitiskt framgångsrika insatser som ingen kan kritisera. Ingen kan kritisera honom för att skriva fredsavtal. Det vet han också. Så han spelar boll som han ska och det gör han helt rätt i. Ingen tjänar på att det blir någon jävla kaos och lidande det är inte så. Det blir inget bättre av det för någon. Ingen blir gladare av att någon annan mår sämre. Precis som vi sa i början. Och eh, när eh, Lukashenko åker till Putin och diskuterar så är det naturligtvis, handlar det om strategin fortsättningsvis. Och eh, eftersom Lukashenko sitter på rätt så, vad ska vi kalla dem för, minst lika starka kort som eh, Gulnara Karimova gav bort där eller så att säga hade. Så är, finns det väl en rätt så stark anledning för så att säga, Sverige att... Ja, det vore ju en, naturligtvis en önskedröm för Sverige att Lukasjenko blev mördad i någon form av stormning och sådana här grejer. Och så lite kaos och så brinner några arkiv och så vidare. Men det vore också andra sidan extremt korkat av Lukasjenko att inte ha säkrat all den här informationen om vem som har hållit med avlyssningen och så vidare. Och det har han såklart gjort. De är inte så dåliga strategiska spelare att de missar en sån detalj. Helt säkert. Att Iran knyter sig till Ryssland och Azerbajdzjan när det gäller kraftförsörjningen, det är vad det är. Man kan säga att de har gemensamma nämnare i form av investorbolag, de här. Och så är det alltid. Och det i sin tur implicit innebär väl att Investor i sin nuvarande konstellation och till sitt nuvarande ägare ska inte vara med i situationen framgent. Det är ingen inte en möjlighet. Det är inte möjligt att Investors främsta intresse är till exempel Azerbajdzjans främsta intresse. Eller rättare sagt i alla fall inte Azerbajdzjans befolknings främsta intresse. samma gäller naturligtvis för Iran och för Ryssland. Och ja, man kan väl, man kan väl säga det att det, historien ger svaret på hur utvecklingen måste se ut. Det går alltså inte att lita på investerare ur det perspektivet att de inte verkar för sin ja, egen nytta främst. Även om de skulle råka säga det vid ett eller annat tillfälle. Och eh, vi eh, ja, kan ju konstatera vidare då i den här konstaterande floran idag. Att eh, Xi Jinping han sanerar duktiga tag i Kina. Det gäller att vägga, vända bladet inåt och skära bort ja, förruttnelsen från benen då. Eller hur de valde att uttrycka det. Och det fick till följd att eh, Terry Brandstadt, han eh, ja, slutade som amerikansk ambassadör i Peking. Och eh, det här sker alltså samtidigt som Lindsey Graham säger det han gör. Och så vidare och Olof Palmes personakt kan ha eldats upp av Säpo och så vidare. Och hur intimt det här sitter sammanflätat, det börjar ni faktiskt få en ganska klar bild av nu vill jag påstå. Och speciellt om man ser till alla fåtal, de fåtaliga mässiga jag får. Och jag vill bara säga det att i den mån jag inte svarar så går det inte, det kommer alltså minst två mess mä i minuten och hälften av dem innehåller ju filmer som är flera timmar långa. Och det kan jag säga så här, det, det, ja, det är ytterligt sällan som det finns möjlighet att sitta och titta igenom det där. Alltså ett dygn ett dygn och vissa antal minuter och timmar så det, tyvärr, det är så. Och eh, när den här amerikanska ambassadören går så, då signalerar ju Washington någon form av kursbyte också. Eller kursriktningsförändring i förhållande till Kina. Så måste man också se det här. Och det här var inte förklarat för Peking innan, även om det var så att säga överenskommet en dörr bort, djupare in i huset. Ändå då. För så lär det ha varit. Och eh, det är väl inte så att de har en ambassadör där som missgynnar den djupa staten. Det har de inte haft. Det är helt säkert. Absolut inte. Och det är väl som det här med coronakrisen nu. Sverige är en förebild. Ja, det sägs ju det. En humanitär stormakt. Ett eh, mönstersamhälle. Ett lyckligt land. Ingen själslig ofärd här inte. Nej. Och vem säger att Sverige är förebild? Jo, det är ingen mindre än Bill Gates. Han vet vem som bestämmer helt enkelt. Och ja, han pratar om ekonomi. Precis som att inte Sverige hade en ganska så rejält privat skuldsatt befolkning. Och en rätt så kraftigt, kraftigt fallande export och en industriverksamhet som inte precis exploderar av tillväxt. Det vet Bill Gates men han gör som husse säger. Och eh, ja, Han är ju så att säga ingen liten figur i de här sammanhangen men han är trots allt bara en figur. Han betalar, eller hans Microsoft betalar licensavgifter för att kunna fungera i nätet också. Och eh, som sagt Uppdrag granskning tar upp Telias -affärer. Och, ja, det är väl som det är. Och det är väl inte egentligen så mycket att säga om Fiskögat och det här. Det är svårt liksom att se att... Jag menar, ger man bort 5 miljarder spänn. Och det är inte så att de blir ersättningsskyldig för det här eller liksom Det är ju ingen som är ansvarig för det här lustigt nog, alltså, de här 5 miljarderna. Det är bara så. Hon får de här 5 miljarderna. Give or take och det om ändrat om har ändrat beloppet. Men det spelar väl ingen roll. Nå, ja, en miljard hit eller dit då. Du är det här. Men skit samma. Give or take. Hon ja. har fått pengarna, någon har gett bort pengarna. De har fått koncessionen. Men det finns ingen ansvarig. Och då kan man säga så här. Då förstår man varför Robert Bryan säger så här. Det handlar om det svenska rättssystemet. Och vad ska man säga så här? Vi, vi tror väl i sin tur också att det här handlar om det här AXEN-systemet som lades ner helt enkelt. Ungefär som kryptograftillverkningen som man hade då först som, som första så att säga, kund. Eller så att säga Frankrike var första kund men Ericsson tillverkade de här kryptografmaskinerna. Det behövs ju liksom inte mer än så då om man säger. Sen kunde man sälja kryptograf maskiner med bakdörrar hur mycket som helst. Och eh, vi kan väl säga att när den här usbekiska regeringen hör av sig då till underrättelsetjänster och talar om att man har en Akilov under uppsikt för till, han tillhör IS då. Och man har köpt de här fina systemen av ja, Telia då eller äh, äh, LMTL då. Då eh, Ja, då är det ju som det är risken att de inte ska känna till det här. Om de nu är i så säga, samma underrättelsetjänstkollektiv, vilket man får utgå ifrån att de är då i det här fallet. Då är det ju jävligt svårt att göra sig så här själv, till troende för att nej men de hade ingen aning om det här med Akilov. Nej. Nej, nej, vad var ni betala så mycket för? Var det marknadsandelar som ni skulle få? Eller hur tänkte ni här? Liksom? När ni har uppenbarligen sålt en rätt så hyfsad spionutrustning skulle man kunna säga. Va? Mm. Det, det, det skulle kunna finnas så att det finns ett större spel i det här än vad de vill ge till känna. Så, är det inte sagt, det går inte att missa. Det är naturligtvis så det är. Ja, man ska inte bara vara spydig. Och, eh, ja, det är ju som sagt inte, inte mycket att be för i det här. Det kommer att komma fram helt säkert. Och eh, Bill Gates han tycker att det här med vaccinerna är ju ingenting man kan lita på myndigheterna med. Nej, det är väl så då. Om han säger så, måste det vara så. Mm. Eller också är det inte så. Helt enkelt. Han betalar licensavgifter. Helt enkelt. Det är ju inte så jättesvårt. Och eh, när... Eh, ja, den ja, amerikanska ambassaden i Irak är ju så att säga rätt så vital eller central detalj i hela det här. När det gäller framkomsten av, eller uppväxten av IS. Och hur det här har så att säga gått till, finansierats, administrerats och hur logistiken har skötts. Och därför har man den här jordens största ambassad då, i Bagdad, då, i den här Green Zone. Och eh, när det börjar bli så att säga aktiva angrepp då med missiler på den här. Och så att säga närförsvaret aktiveras, eller luftrumsförsvaret aktiveras. och man ja, så jag lägger upp det på Twitter. Då kan man väl säga så här, då är det också en game changer i det här, eller vattendelare. Och det är väl inte så mycket att be för. Den där innehåller massor med saker helt enkelt. Det är för stort för att administrera bort därifrån. Och det är väl för stort för att bränna och jag vet inte vad. Den är nog rätt så säker. Så där man hade väl tänkt sig att det här skulle gå, gå klart hela vägen då när man byggde den här konstruktionen då. Men så blir det alltså inte och det är dags att säga farväl för så att säga, den djupa staten i det här. och eh, ja Donald Trump han har sagt det gånger. Hur det är med den här ambass ambassaden och vad, så att säga, ja, vad den egentligen syftar till. Och eh, det är väl inte så mycket. Och där finns ju så att det är dokumenterat i diplomatpo ja, med diplomatposten vilka typ av volymer och ja, hur mycket massa de här försändelserna, diplomatiska försändelserna innehåller. Och det kan man ju säga så här, det får ju vara tung information i de där breven för det ska gå ihop sig. Det får man ju ändå säga alltså. Det får det vara. Och det här är ju folk uppmärksammat såklart. Så är det ju. Och ja, det kryper närmare och det går inte att komma undan på något sätt. Det är väl mycket som ändrar sig helt enkelt. Och när Donald Trump säger att han har inga problem med att sälja vapen till Gulfstaterna. Ja, då är det ju som det är. Då ska i alla fall någon annan då inte, som Förenade för Arabemiraten till exempel, de kanske inte behöver det här Global Eye då på det sättet. Så, ja, byter man då någonstans i, så att säga, NATOs standard så är det ju inte säkert att Global Eye passar så bra längre då. Kan man väl kanske tänka så att det skulle kunna bli så. Och och det är alltid så nu när vi tittar på alla de här frågorna när vi tittar, så finns det alltid samma gemensamma nämnare som har det som aldrig nämns. Då. Det här liksom bara händer ändå nu hela tiden. Och Det kan vi som svenskar tycka är bra eller dåligt. Och Svenska Dagbladet tar upp då passande nog, tar upp nytt spår då, som inte har tag talats om så mycket, någon pistolskytt där. då, då. Och samtidigt stoppar man in ingen britt då som tycker att det här med Stay Behind och så vidare och Thulehuset kanske vore någonting att lägga energin på i en större, större utsträckning. Hon får till och med ur sig någonting som att det fanns inte en enda insats, inte en tillstymmelse till någonting. När det gäller att, så att säga, undersöka om det fanns så säga, strukturell medverkan i tillkomsten till det här förloppet någonstans. Och det är väl lite intressant att konstatera då därför att man skickar ju alltså upp en Viggen det första man gör. Eller tidigt i alla fall. För att leta efter vapnet. Det var ju kanske en och annan som har militär anknytning som tyckte att det där var ju rätt så märkligt. Så man, man, om det här hade varit för att bedriva någon form av signalspaning då i samband med det här då. Vad det nu kan vara för någonting då. Whatever, det kan ju varit liksom ja sändare-mottagare man spanar efter. Eller, ja, vad de är för någonting då. Det, det skulle väl kunna vara en tanke kanske möjlig, Men att sitta i Viggenplanen vid Stockholm och leta efter eldhandvapen alltså. Det, det verkar ju lite så halvknepigt helt enkelt. Och ja, det drar ihop sig med Tulehuset. Annars hade man inte tagit upp det här. Det här handlar om Lindsey Graham, det handlar om Barbra Streisand, Handelshögskolan. Ja, och sen tappar man bort filer och suddade en massa saker i USA och sen lyckades då samtidigt lyckades då svenska säkerhetspolisen supa bort Olof Palmes personakt från 50-talet som innehåller precis hur mycket som helst om skapandet av kommunismen och så vidare och så vidare. Som familjen Palmes roll i det som teaterkulissen kan man inte heller överskatta faktiskt. Det sitter ihop som sagt och det sitter ihop i Sverige. Det finns en bok som heter Stockholm som spioncentral, eller om det är Sverige som spion, spioncentral, eller jag tror det är Stockholm, av Wilhelm Agrell. Det är en skademinimeringsbok naturligtvis i det här och frågan är om han skriver bort som med flit. Undrar jag faktiskt, det här med Alexandra Kollontaj, varför han påstår som han gör med tidsaxlarna, de stämmer uppenbarligen inte och det måste han veta om. Det är mycket, mycket konstigt. Och eh, den här Stay Behind-rörelsen var alltså lokaliserad till Thulehuset. Den som Inga-Britt Ahlenius pratar om. Och eh, som sagt, det här kommer tillbaka gång efter annan. Och igår så undertecknade man det här fredsavtalet för Mellanöstern. Och eh, ja, de har alltså i gemensam nämnare samma neutrala part. Som bara vill alla väl, en humanitär stormakt. Och det är naturligtvis jätteroligt. Och eh, nytt svenskt verktyg mot terror testas av FBI. Mm. Ja, vem vet. Det kanske är samma att verktyg mot terror som man sålde till Uzbekistan. Mm. Det handlar ju om metadata och så vidare. Och så vidare. Och en hårdvara i telekominfrastruktur och mjukvara som gör det här möjligt. Mm. Men det skulle aldrig missbrukas i något som helst sammanhang. Den svenska oförvitligheten, den är stor. Ja, Det är inte patetiskt helt enkelt. Det är mycket, mycket märkligt. Och det är klart att ja, när man börjar gå ut med sånt, att nytt svenskt verktyg... Jodå! Så kan det vara. Det kan, det kan absolut vara så, men det kan också vara på andra sätt. Det ska man ha klart för sig. TikTok blir amerikanskt, vilket innebär att amerikansk säkerhetslagstiftning kommer sätta normen för metadatainsamlingen i det här. Helt klart. Så är det. Och det i sin tur kommer påverka techjättarna betydligt. Och det finns ingenting att diskutera om den saken. En komisk grej under den här dagen, det är han Peter Kadhammar som inte är någon stor moralisk eller filosofisk stjärna. Och eh, han beskriver Stockholms Stockholmsbyråkratin på ett rätt förtjänstfullt sätt, kan man säga. Det, det billiga vägbygget några länken där som aldrig blir klart beror på att det har stannat. Men problemet är med de här människorna som drivs av egennytta på det här viset att de gör ju liksom ingenting åt det här då. De har ju bara betalt för att, som man säger, på, sa på ett verk, någon sa så här till någon annan, så här, du, du har inte riktigt förstått hur det går till på det här verket alltså. Det, så här är det alltså, lön det har jag för att vara här, men ska jag göra något då måste jag få betalt också. Okej, okay? lön det får man med arbetsgivaren, men får betalt, men får man det av då? Det är någon annan alltså. Då ja, blir det inget betalt så här, då stannar det här då på något vis. Ja, och så har du gjort det här några länkar som är liksom ett enormt trafikbygge. Det är därför det finns, ja, det ser ut som det gör, trafikkaoset där. Och nu börjar det växa igen också för nu har stått ett par år här, det händer ingenting. Ja, men, men Vägverket vet inte vem som har ansvaret och Trafikkontoret vet inte heller vem som har ansvaret. Och, och, och på den vägen ner det. Och den här Kadhammar är lite rolig faktiskt. Såhär. Jag vet inte om det är med meningen han, så att säga, det här är ju ingen nyhet. Det har ju tagit ett par år. Det borde de ju upptäckt första veckan liksom. Och, men de kanske inte tänkte att det skulle fixa sig i andra ändan så att säga, med tillväxten i det här landet och på något vis med offentlig konsumtion. Vad vet jag. Och för att så att säga, understryka det här med vad... Eh, eh, Lindsey Graham säger så är det faktiskt så att eh, även William Barr och eh, Durham då som gör den här utred och utredande och åklagaren här. De är också inne på linjen att de närmsta dagarna här de blir speciella. Och eh, det är klart att när då Sverige ska visa upp just nu en ny dokumentär som förmodligen inte började göras förra veckan. När det gäller Estonia som är ett av våra de här Ja, så att säga traum, nationella trauman då. då är det ju som det är. Men man ska också veta så här att eh, Ja, den här signalspanningsutrustningen som fanns då som Eriksson körde hem med Estonia. Den var ju vad den var. Den var ju korrumperad då alldeles säkert precis som kryptografen var. Och det har ju varit liksom själva signumet korrumpera utrustning och samma sak med Gulnara Karimovas utrustning. Är det inte samma öppet samarbete så att säga som det är med, med ja, USA då eller med ja, Alexander, Keith Alexander, NSA-chef. Då var det öppet mellan honom och Åkesson som vi beskrev förra gången. Där. Och, men, men om det inte är så så har de i alla fall korrumperat utrustningen helt säkert och kan lyssna och lyssnar precis på allt som händer. Eller, så att säga, samlar in allting då. Det är bara så och kan styra också helt säkert. Precis som i kryptografen var det här är som liksom samma metod hela tiden. Så. Och det innebär ju också, men det här, det här skapades ju då under då, ja, så att säga, 70-talet -tal, 70 till 95 lades det här AX Network ner då. Det här misslyckade dyra projektet som var det näst dyraste i svensk historia. och man skulle kunna tänka sig så här att de utredande poliser som så att säga, började utreda palmespåret eller när det gäller polisspåret i palmutredningen de skulle kunna ha kommit på någonting. Alltså, de kanske skulle tänka sig så här, aha, ja just det, det här med, vi måste kanske kolla så att här kommunikationsläget vid det här tillfället, på den här platsen. Hur, hur, liksom, alltså, kommunikationsflödena, fanns det något speciellt? Vilken, vilka teknologiska Nivåer och resurser och utrustningar fanns det i anslutning till det här. Det pratades ju om walkie-talkies redan tidigt och så vidare. Och Man kan ju säga så här att risken att de inte skulle springa på telekominfrastrukturen i det här utredningsarbetet, det är noll liksom. Ja, och Med facit i hand kan man ju säga att när Anna-Greta Leijon skickar ut två Säpo-anställda, hon bokförläggare för att ta in privat smugglingsutrustning då kan man ju säga så att det blir ju inte mindre anmärkningsvärt i vårt fall. Det blir helt säkert inte så. Och sen kan man ju säga så här när man skickar upp den här viggenkärran då för att leta efter pistoler säger man då eller revolver, Det verkar ju. Då är det ju någonting annat som är liksom än vad man säger och redan där liksom. Vad fan börjar man ljuga liksom efter fem minuter här nu. Ja, det redan där måste man kunna tänka sig att det är så. Men man kan ju säga så här, de här poliserna kom på att det fanns en, så att säga, någon form av telekom infrastrukturell så att säga, komponent i det här. Och då kan man ju tänka sig att det skulle kunna vara då att det finns inspelade grejer och så vidare. Men det här gick ju liksom inte så länge den här palmutredningen pågick. Och, och alltså, så Polisspåret får man ju ändå säga var någon form av strukturell. Alltså, det var ju poliser då i det här. Och det kan man ju tänka sig, det var inte särskilt lyckat då. Men... Det går ju fortfarande inte å, å, så att säga, komma drällande med om det nu skulle vara så att det är det här axc ändå då. Att det skulle kunna vara det systemet som är det här. Det går ju liksom inte att lägga ner det för då ser det ut som att man börjar sopa igen skit och så vidare. Men ja, det blir i alla fall inte bättre för det lär ska vara så här också att. Mycket eller fler, ett antal av de här poliserna som ingick i den utredande delen av polisspåret då var på konferens. Den 28 september 1994. Faktiskt, alltså samma dag som de här Ja manipulerade Sovjet, eller den manipulerade signalutrustningen. Av Ericsson manipulerade signalutrustningen, det var Ericsson som hämtade den. Det var därför. Ja, gick till botten där och då gick de här utredande poliserna också till botten. Då. Och sen så stängdes polisspåret och vart det inte mer med det sen då. Och det verkar ju lite så, för 95 hände någonting. Då lägger man ner det här och kallar det för ja, den sämsta satsningen då i svensk industrihistoria. Det kom man på då liksom, eller vad då? Efter man hade lagt ner så mycket. Det vart inte någonting kvar av det där alltså, helt plötsligt. Nej. Nej. Men jag vet inte hur, liksom... Kryptograf var ju kryptograf så där fanns det ju inget annat liksom. Än, ja. Hur ska man kunna mörka till ett sånt ja. ja, Jag tror inte vi ska utesluta att vi får höra av så att säga, den telekominfrastrukturella delen när det gäller mordet på Olof Palme också. För det kommer att komma upp och det kommer att komma upp inom kort. Det är alldeles säkert. Handelsbanken är ju så att säga en bank här som Riksbanken och ja, de vill samhället bäst. Alltså det är bara samhällsnytta som gäller för dem. Det är därför de bedriver den här banken. Och Ja, då tänker man sig då att de kommer att sänka alla räntorna nu då, då, när de sparkar då 1800 av 3000. Eller också är det inte det de håller på med. Och ja, Jag tror att den där frågan börjar bli lite halvjönsig och tjata vidare om. Och Jag har ju sagt det hundra gånger förut att den är intellektuellt död. Va? Så ja, det, det är kort sagt vad det är. Och det, om man inte har förstått det här med hon kinesiskan som säger det här med coronavirusets framställning så är det så att det är den djupa staten i Kina som är halvpart i frågan då så att säga. Man kan inte bara titta sig blind på att det är kineser. Då begår man ett fel i det faktiskt. Och Bill Gates pappa dog också. Och Sverige kommer som sagt med en ny dokumentär om Estonia just nu. Samtidigt som och eldar upp Olof Palmes personakt. <laughs> ja, ja. Men det har ingen som helst samband alltså. Visserligen, ja Palmeutredningen verkar ha försvunnit i delar på Estonia, men det kanske inte har med varandra att göra. Ericsson och vapenbolagen hade i alla fall med Olof Palme att göra. Det är helt säkert med bofors och annat. Det är bombsäkert faktiskt. ja men nej, nej, nej. Och eh, som sagt utanför det berömda huset. När eh, det handlar om det svenska rättssystemet så blir det mer ins insinuant efterhand hela tiden. Från olika sidor, inte minst amerikansk sida. Och eh, ja, det är väl långt gånget nu med det här med narkotikatraffickingen, kan man säga. När Venezuela börjar skjuta ner de här planen och det kan man ju undra då vänner av ordning hur kommer det sig att det aldrig hänt? För vad har de inte gjort det förr? Nej, äh, nu kryper det fram att de har ju då rysk luftförsvarsutrustning istället. Ja, det har de inte haft tidigare då. Och eh, dessutom så säger man då från Venezuelas sida att det är, man bryter samarbetet med DEA då, alltså Drug Enforcement Agency. Och det här har vi tjatat om på föreläsningar och så vidare. Det här med att det är ju liksom en korrumperad organisation och det här var ett försök av Richard Nixon och så vidare. Och allt det där. Men det, det, det är bara söka på DEA i sökrutan på bloggen så hittar ni det där. Och det är bra att läsa och tänka efter i det här. Det mitt rabblande det blir ju liksom lite, det blir rätt långt efterhand då. Det, det förstår jag också. Så det är bara liksom. Ja, men man måste nöta på i det här för att eh, som sagt det är stora grejer som kommer och det är inte bra alltså att det kommer, om det kommer då till exempel det här med Estonia och Palme att den svenska staten ligger bakom. Det kommer bli otroligt svårt att hålla ordning i det här samhället och ha, att människor ska respektera samhället med en skock politiker och Ja, en byråkrati som inte har sagt ett ord om det här, som uppenbarligen inte kan ha varit omedvetna om det helt och hållet. Då har vi ett problem, ett riktigt jävla problem har vi. Och Det ska vi försöka undvika i möjligaste mån genom att se till att folk förbereder sig på att det här är vad som kan komma faktiskt. Det är inte omöjligt. Fine om det blir inte så, då kan vi stå där med foliehattar och så vidare. Men det är bättre det. Än att det här kommer och människor är oförberedda och ställs inför fullbordat faktum. För då jävlar kan det bli kaos. Helt säkert. Och det ska man inte glömma bort i det här. Det är viktigt faktiskt. Och eh, naturligtvis. Tyskland ger flotta gesten till. USA och säger att när ni kan, vi kan pröjsa och bidra till en sån här gasanläggning om ni tar bort alla sanktionerna när det gäller Nord Stream. Ja, de ger Donald Trump en politisk väg ur det där. Så att säga, han kan behålla ansiktet för hemmapubliken. Så, vi, då, precis. Vi kan köpa, de kan köpa rysk gas också. Vi ska inte, ja, så att säga, konkurrensmässigt, ja, vi ska inte liksom vara sådana. Det, det är okej. Okay. Är amerikanska gasen billigare än vad den ryska är? Fine, då är det ju så liksom. Ja, och eh, det är ju ingen som kan klaga på det. Och det är ju så att säga en snygg väg ur det här. En annan snygg väg ur det här det är att stänga av datorn nu när man är trött på mitt det här tjatet. Och eh, ja, jag får väl säga som jag brukar. Tack för... Tack så jävla mycket för allt eh, lyssnande. Tack så mycket för att ni delar klippen och så vidare. Tack så mycket för att ni prenumererar på Youtube-kanalen och tack så mycket för att ni ber era vänner göra detsamma. Idag går vi igenom 8000 på prenumeranter på Youtube-kanalen och det är vi rätt så stolta över kan jag säga. Och som sagt, tack så jättemycket för era bidrag på och du går över på Swish och Patreon. Det betyder mycket. Och sen så får vi väl hålla andan till bli fredag. För nu börjar det bli lite halvsnävt. Det som sagt ni märker det själva. Det är större och större saker. Det är snävare och snävare. Ja, mellan händelserna. Så, okej. Okay. Tack så mycket och en trevlig onsdagskväll på er allihopa.